Då ska jag förenkla det här. Jag tar och multiplicerar in AB i första parentesen här. Och sen tar jag och multiplicerar parentesen med den andra parentesen så här. Och det jag får AB plus C. Det är lika med ABC. AB plus D. Det blir ABD. Här har jag då en parentes som jag hanterar då. Minus och parentes då. ab plus C. Det blir abc. ab gånger minus D är minus abd Minus D gånger C. Det är minus C D. Och minus D gånger minus D är plus D i kvadrat. Och sen har jag minus cd kvar. Så minus cd. Lika med lika med. Sådär. Sen så tar vi och eh, tar bort parentesen här. Vi ska se var någonstans skulle den sluta. Där ska parentesen sluta. Så vi tar bort parentesen och byter tecken. Så får jag "-abc", plus "-abd". Sen minus då före parentes, ta bort parentes, byt tecken. Så minus ABC Minus R blir plus. ABD. Minus där blir plus. Så det blir plus CD. Och plus där blir minus D i kvadrat. Och där minus CD, så där, lika med, lika med. Så vi har ABC där minus ABC. De två tar ut varandra. Jag har en ABD och en ABD här. Och de två, det blir två stycken. abd av dem. Och så har jag plus CD här minus CD. Så de två tar ut varandra. Så kvar blir bara minus D i kvadrat. Och I sådana här uppgifter så är det praktiskt att stryka över allt eftersom man jobbar så att man inte råkar göra något fel. Så där.